Men skulle man kunna säga att JO förstör lite för polisens vanliga arbete? För polisen måste ju utreda brott. Mm. Och, men då tar ju ni över ansvaret från polismyndigheten. Ja, det är inte riktigt så. Ja, det får stå för dig, säger vi. Jag har inga synpunkter på det du säger nu, utan det är din uppfattning och den kommenterar jag inte. Liksom, utan jag kan bara redogöra för hur vi jobbar. Och, ja, det var en fråga. Jag ringer JOs byråchef Charlotte Håkansson som la ner min anmälan gällande att Sveriges kommuner otillbörligt gynnar Trygg-Hansa. Först en liten uppdatering i ärendet. Sverige, en misslyckad rättsstat. Jag anmäler Sveriges kommuner för otillbörligt gynnande av enskild näringsidkare Trygg-Hansa på kommunala badplatser. Norrtälje kommun äger och förvaltar denna boj. Jag JO-anmäler Sveriges kommuner för otillbörligt gynnande av enskild näringsidkare, vilket är ett brott mot kommunallagen. Så här står det om JO, riksdagens ombudsmän. Det gäller även kommuner. Justitieombudsmannen, JO, eller riksdagens ombudsmän, som är det officiella namnet, granskar att myndigheterna arbetar enligt de lagar och regler som styr deras arbete. Särskilt sådana lagar som berör enskildas rättigheter och skyldigheter i förhållande till det allmänna. Facebook den 13 maj. Jag JO-anmäler samtliga kommuner för otillbörligt gynnande av enskild näringsidkare. Mot vem riktas anmälan? Myndighet och eventuell tjänsteman som anmälan riktar sig mot. Norrtälje kommun och samtliga kommuner som samarbetar med Trygg-Hansa gällande deras livbojar. Beskriv vad som hände och när det ägde rum. Norrtälje kommun uppger att det inte finns något avtal mellan Trygg-Hansa och kommunen som reglerar skötsel och underhåll av livbojar, men att kommunen utför kontroll 2 gånger per år. Jag menar att detta inte är förenligt med kommunallagen. En kommun kan omöjligt få motta en reklammarknadsföringsprodukt av ett privat företag och ombesörja underhåll och synlighet av denna gåva. Finns ett avtal? Hur är då avtalet förenligt med kommunallagen? Jag vet inte vad det kan heta juridiskt, men kanske otillbörligt gynnande av enskild näringsidkare. Anmälarens syn på händelsen. Livbojarna är placerade på utvalda platser längs med hela den svenska kusten, vilket i vissa fall omöjliggör naturfotografering. Varför har inte alla privata företag möjlighet att bryta mot till exempel strandskydd och byggnadslov för att exponera sitt varumärke? Varför har inte alla företag möjlighet att donera reklamskyltar i form av livbojar till kommunala badplatser och få gratis tillsyn och underhåll av dessa? Tillägg till JO. Hej, jag önskar lägga till dessa 3 mejl från den 13 maj till ärendet. Och följande text. Kommunen påstår här att den frånsagt sig ansvaret gällande de kommunala badplatserna. Jag har dock samtal med kommunen där kommunen talar om badplatserna som kommunala och att det är kommunen som ombesörjer tillsyn av livräddningsbojarna. Om jag vill göra samma sak som Trygg-Hansa ska jag kontakta en underentreprenör. Se mejlväxling mellan kommun och privat underentreprenör. Frågeställning. Kan en kommun förhandla bort sitt ansvar och sina förpliktelser enligt kommunallagen genom att betala en underentreprenör? Mejl från mig till Daniel Klemensrud, Norrtälje kommun. Hej, här kommer frågorna skriftligt. 1. Jag vill se det avtal som finns mellan Trygg-Hansa och Norrtälje kommun gällande samarbete, livbojar, reklam. 2. Jag vill se ett tillstånd för alla livbojar med Trygg-Hansa-logotyp som finns i Norrtälje kommun. 3. Jag undrar om jag kan sätta upp livbojar på kommunala badplatser i Norrtälje med budskapet Livboj Martin Stensö, EU-valet 6 juni. Det ska vara 9 juni. Eller om kommunen kan ombesörja uppmontering och tillsyn av dessa. 4. Vad hindrar mig från att sätta upp livbojar längs kustremsan och på kommunala badplatser? Med vänlig hälsning av Martin. Hej Martin. Norrtälje kommun har avtal med ett entreprenörföretag som heter Gröna Roslagen om skötsel av de kommunala badplatserna. Om du är intresserad av att skänka livbojar så föreslår jag att du skickar dessa till Gröna Roslagen. De kommunala badplatserna likställs med offentlig plats enligt de lokala ordningsföreskrifterna och därmed så får den som önskar anslå exempelvis skyltning ansöka om tillstånd hos polisen.
Med vänliga hälsningar, Adam Persson, förvaltningsdirektör. Jag mejlar till polisen. 14 maj. Hej, jag undrar om Trygg-Hansa, kommunen eller någon annan har sökt tillstånd för sina livbojar som är utplacerade på kommunala badplatser och även kuststräckor i Stockholm, det vill säga på allmän plats. Hej, tack för ditt mejl. Jag har sökt och kollat i vårt system. Kan inte se att vi hanterat denna typ av tillstånd. Tror att du får vända dig till kommunerna angående detta. Samtal med JOs byråchef Charlotte Håkansson, 7 juni 2024. Riksdagens ombudsmän JO. Hej, jag heter Martin Stensö och jag blev ombedd att ringa tillbaks efter 10.30 för att få prata med Charlotte Håkansson. Ja, då ska vi se här. Ett ögonblick här då så ska jag bläddra er, skulle jag säga. Tack. Ja, det är Charlotte Håkansson. Ja, hej. Martin Stensö heter jag. Ja, hej. Jo, det är så att jag fick mejl av er om ett beslut om ett ärende. 4343. Mm. Ja. Och... Jag ska titta på det. Och jag tänker, ni anger ju 8 olika skäl till varför ni beslutar som ni beslutar. Du tänker på den bilaga som vi skickar med våra beslut där vi ger exempel på vad som kan göra att JO inte går vidare. Ja, precis. Ja. Ska man gissa då vilket man har missat eller? Mm. Det är så här att våra JOs avskrivningsbeslut motiveras inte. Utan de är så här kortfattade i princip. Och då skickar vi med det här som exempel på skäl för varför JO inte utreder. Så det är hemligt vad som ligger till grund för ert beslut? Ja, vi motiverar dem inte, så får du tolka det som du vill. Men vi gör på det här sättet för att, och sen så gör vi servicen att tala om att det kan finnas flera olika anledningar till att JO inte utreder. JO är fri att själv ta ställning till vad som ska utredas eller inte. Och mot den bakgrunden så ger vi den här upplysningen i den här bilagan. Så kan man liksom ibland hitta direkt svar och ibland förstå att det kan finnas kombinationer av saker och ting som gör att vi inte utreder. Ja, men nu när jag pratar med dig, skulle du kunna specificera varför ni inte gick vidare? Nej, det gör jag då inte av de skäl som jag precis har talat om. Men vad jag kan säga till dig är att du kan återkomma om du tycker att du vill ge mer upplysningar kring ditt klagomål. Mer specificerade detaljer eller så. Man kan alltid återkomma efter att JO har skrivit av. Därmed betyder inte det att man alltid liksom får ett nytt beslut, men JO tar ställning till allt man skriver och återkopplar inledningsvis till dig i så fall. Jag har ju skickat in två stycken mejl efter att jag gjorde anmälan. Så att jag har ju i princip bevisat att de behandlar min ansökan om att skicka in livbojar annorlunda än Trygg-Hansas. Och så att jag vet inte... Den anmälan till oss först i, nu ska vi se här, den kom till oss 13 maj. Mm. Och sen så gav du in ytterligare en skrivelse som kom oss till handa 14 maj. Just det, är de två du tänker på? Nej, det finns en till. När kom den till oss? När skickade du in den? Ja, det var nog några dagar innan beslutet. Ja, just det. Nu ska vi se. Jag går in och tittar på, för att anmälan, den gjordes till oss den 13. Och där... Ska vi se här, har jag... Det var ett mejl i vårt formulär, så att säga. Och då kom det sen och fick du ett mottagningsbevis av oss. Och sen så noterade vi att det hade kommit in en skrift
som består av dels meddelanden och dels screenshots. Det är, det är de. Precis. Så de har vi tagit del av och sen så meddelades besluten den 3 juni. Så var jag. Nu ska jag se. Det är det du har gett in till oss som jag har, ser i ärendet. Okej. Jag tror att jag gjorde ytterligare en. Men då får jag dubbelkolla det där. Men jag är ganska säker på att jag skickade ytterligare en med bild på livbojen där det står att den tillhör... Jo, det fanns bilder med skickat också. Ah, okej. Okay. Ja, men då har ni fått. I det här med andra som kom till oss den 14 maj. Men hur ska man tänka som medborgare med att göra JO-anmälan? Jag tror att jag har gjort 3 stycken nu och alla har bara lagts ner. Finns det någon vits för en privatperson att göra det? Eller är det, ska man... Det är jättemånga som frågar när de får ett besked från oss naturligtvis. Men vi utreder också en mängd anmälningar naturligtvis från anmälare. Men vi skriver av en stor del av dem, det är korrekt. Men vi utreder i olika mån kan man säga. I vissa fall så gör vi viss utredning. Vi kan så hämtar man in handlingar från myndigheten eller ringer ett samtal eller sådär. I andra fall så skickar vi en begäran om yttrande till dem. Och så blir det liksom en fullständig utredning av sådana ärenden. Mm. Men de är inte i flertal, utan det är en mindre andel av det som utreds fullständigt. Nej, men för jag tänker det här gäller ju ändå... Alltså brott mot kommunallagen för samtliga kommuner i hela Sverige. Så att, jag menar, det är en ganska allvarlig anmälan. Men ni tycker inte det då? Så eller det framgår ju av att ni beslutar som ni beslutar. Ja, just det. Nej, det här beslutade vi då att inte utreda vidare. Ja. Men vad jag kan svara på det är att, eller säga till dig, och som jag sa innan då, att du kan, om du så vill, ge in ytterligare upplysningar eller detaljer eller ifall du vill... på något sätt tillföra någonting till det du skrev. Så den man har ju möjligheten att komma tillbaka. Men som en domstol, liksom att det är dömt och sen kan man inte återkomma där. Nej, man kan komma tillbaka till oss med nya argument eller upplysningar om man tror att det skulle få ju att liksom... För det tar ju mycket tid då att göra det och skriva texter och sammanställa dokument och sånt. Och om det känns meningslöst att man inte blir tagen på allvar så känns det ju som att man ger upp lite grann. När man alltid får negativ respons. Jo, det är klart. Jag förstår att det är så. Och det så är det naturligtvis att man liksom får att uppfattas som ett bakslag. Men som sagt var, möjligheten att återkomma till oss finns. Det är inte en dörr som stängs på det sättet. Och det är en hel del anmälningar som också utreds av JO, men alla gör det inte. Men skulle man kunna säga att JO förstör lite för polisens vanliga arbete? För polisen måste ju utreda brott. Men då tar ju ni över ansvaret från polismyndigheten. Ja, det är inte riktigt så. Det får stå för dig, säger vi. Jag har inga synpunkter på det du säger nu, utan det är din uppfattning och den kommenterar jag inte liksom, utan jag kan bara redogöra för hur vi jobbar och... Ja, det var en fråga. Och jag kan inte ge dig något bra svar på det, utan jag tror att jag kan inte svara det bättre. Jag kan svara utifrån vår handläggning och hur JO hanterar saker och ting. Och jag kan upplysa dig om att vi inte har motiverade avskrivningar, men att man alltså kan återkomma till oss om man har ytterligare argument eller material eller så. Och skriva tillbaka, den möjligheten finns. Och det är väl egentligen det som jag kan svara dig så här långt. Men det är inte att ni får väldigt många ärenden så att ni har resursbrist, att ni inte hinner... Alltså vi har fullt tillräckliga resurser för det som vi nu arbetar med, skulle jag säga ändå. Men så det har inte riktigt, det är inte på den boken. Jag tror inte att jag kan svara dig mer än vad JO är fri att ta ställning till vad som ska utredas och inte utredas. Ja. Och
En sista fråga i texten här, din anmälan till JO, så står det klagomål från enskilda är en viktig källa till information i JOs tillsynsverksamhet. Även om din anmälan inte utreds kan uppgifterna som du har lämnat få betydelse i JOs tillsyn. Och det är nästan ett karbonpapper på vad Integritetsskyddsmyndigheten svarar när de lägger ner ärenden. Har ni något samarbete med IMY? Nej, det här är ju JOs uppgifter som du hänvisar till, och jag kan svara för vi har den formuleringen. Det kan jag förklara för dig. Och det beror på att vi också kan ta egna initiativ. Alltså vi utreder ju en hel del ärenden ändå utan att man har fått en anmälan. Vi kan väcka ärenden själv så att säga om det är någonting som han eller hon anser bör utredas. Och där kan man ju till exempel tänka sig att får vi anmälningar av ett visst slag som inte i sig utreds, så kan det ju, sådana skulle ju kunna leda till att vi tycker att det här vill jag titta på, så tar man ett initiativ. Så att all information från anmälare kan ju vara till nytta i omvärldsbevakning. Det är det som ligger i den formuleringen. Mm. Så det är att jobba liksom på olika vis där. Men du, jag tror att jag måste avsluta samtalet nu. Jag har försökt förklara och svara så gott jag kunnat för dina frågor. Och med den upplysningen som jag gett dig tidigare att det går att återkomma, så får jag lägga på nu. Får jag bara fråga vad skillnaden mellan byråchef och de fyra ombudsmännen är? Ja, ombudsmännen är valda av riksdagen. Ja. Och, så det är ju de fyra justitieombudsmännen. Sen har de till sin... varje ombudsman har en avdelning och ett antal handläggare av olika slag. Och då finns det byråchefer på varje avdelning och det finns olika rättssakkunniga jurister. Och det finns också kanslipersonal. Så att ombudsmännen är de fyra som leder arbetet på varsin avdelning. Okej, vilken byråchef är du ombudsman? Vilken ombudsman är du byråchef åt då? Jag är byråchef hos JO Per Lennebrant. Ja, okej. Okay. Ja, men tack för informationen. Ja, tack ska du ha. Hej. Charlotte Håkansson är byråchef under Per Lennebrant. JO Per Lennebrant, JO sedan 2019. Bakgrund. Innan Per Lennebrant tillträdde som JO var han domare. Bland annat lagman och chef för Eskilstuna tingsrätt. Innan dess arbetade han som departementsråd, tillika chef för enheten för processrätt och domstolsfrågor vid justitiedepartementet. Per Lennebrant har medverkat i ett flertal statliga utredningar, även som särskild utredare och undervisat i processrätt vid Stockholms universitet. Per Lennebrants ansvarsområden: polisväsendet, säkerhets- och integritetsskyddsnämnden, ordningsvakter, allmänna åklagare, Ekobrottsmyndigheten, Skatteverkets enheter för brottsutredning enligt lagen om Skatteverkets brottsbekämpande verksamhet, tullväsendet, utlänningsärenden, dock inte mål vid migrationsdomstolar, medborgarskapsärenden, riksdagsförvaltningen, Riksbanken, Riksrevisionen, allmänna val. Till statsrådsberedningen och myndigheter därunder hörande ärenden som inte ska fördelas på de ansvarsområden där de från saklig synpunkt hör hemma. Utrikesförvaltningen, SIDA, Kommerskollegium, Svenska institutet. Övriga till utrikesdepartementet och myndigheter därunder hörande ärenden som inte tillhör annat ansvarsområde. Bilskrotning, jord- och skogsbruk, jordförvärv, rennäring, sametinget, djurskydd och djurtillsyn. Dock inte inom polisväsendet, jakt, fiske, veterinärväsendet, livsmedelskontroll, kommunikationsväsendet, affärsverken, vägar, trafik, körkort, fordonsregister, färdtjänst, bilprovning, post och elektronisk kommunikation, övriga till landsbygds- och infrastrukturdepartementet hörande ärenden som inte tillhör annat ansvarsområde, gator, snöröjning, asfaltering, flyttning av fordon, räddningstjänst, ordningslagens tillämpning, lotterier och spel, servertillstånd, serveringstillstånd, övriga vid länsstyrelser handlagda ärenden som inte tillhör annat ansvarsområde, bostadsväsendet, bostadsförsörjning, bostadsanpassningsbidrag samt bostadsbidrag utanför socialförsäkringssystemets ram, Boverket,
begravningsväsendet, statsbidrag till trosamfund, övriga ärenden som inte är hänförliga till något av ansvarsområdena 1-3. Ja, det är en ganska gedigen arbetsbörda för JO Per Lennebrant. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensson.